startnummer 172 och 173. De har valt att cykla det här tillsammans på en tandem. Och jag är övertygad om att de har ganska mycket erfarenhet, Lasse. William och Siv Gren från Enskede har cyklat 35 respektive 27 runder. Ja, och jag måste ju fråga er alltså. Tandemcykel, och ni har cyklat så många gånger. Har det varit varje gång med tandemcykel? Nej. I början var det egen cykel. Sista, vad är det? 12 gånger med 12 år med tandemcykel. Och vad är det som gör det så speciellt med tandemcykel? Det är tungt. Det är jättetungt. Men det är den här känslan att man sitter nära. Ja, just det, han åker inte ifrån mig då. Han åker inte ifrån dig då. Och minnet från den här rundan? Ja, det var lite tungt. Men han åkte sin första runda 81 och så hade vi sonen med som föddes 81. Som har kört med oss. Det är kul. Absolut, vad härligt. Så ni har en hel historia med er alltså. Både sonens samma år som han föddes. Och jag måste bara fråga, hur många gånger har du åkt? Jag har åkt 35 gånger. Nej, det stämmer. Jag har åkt två. Två gånger, men det lär bli fler. Ja, det blir det säkert. I år var mycket bättre än första gången var förra året. Då var jag helt slut. Nu är jag faktiskt ganska pigg. Ja, du ser väldigt pigg ut. Och med andra ord, med mamma och pappa som har cyklat så många gånger så... Jag har legat bakom deras tandemcykel. Ja, det är därför du ser så pigg ut. Men som sagt, riktigt, riktigt bra jobbat och välkommen tillbaka.